tävling Svensktoppen mest. En jättestor applåd för kvällens första tävlande, Alfa Sine! Tack så mycket! En ansvarsfin som jag ju är, nu tar jag mig upp en gång. Så är man i blåsen där, finns kallen i en gång. Grattis! Tack så hemskt mycket! Modigt tycker jag att gå upp ensam med en gitarr och sjunga egen låt. Ja, väldigt nervöst, men nu känns det som att det var värt det. Absolut. Vad heter låten? No one can come between us. Nyskriven? Nyskriven. Det brukar alltid vara så att man har en massa liggande i byrålådorna hemma, men den här heter ny. Ja, den fick jag ihop direkt, precis som jag ville ha den. Hur kändes det nu när man fick... Hade du räknat med detta? Verkligen inte. Det hade jag inte. Men jag är så glad så det vet inte vad jag ska säga riktigt. Hur ofta lyssnar du på Svensktoppen? Aldrig. Då
får du börja göra det nu. Jag börjar nu, jag lovar. Lycka till. Tack så hemskt mycket.